Min roll i företaget är att ta hand om vårt överordnade styrsystem, System One, där vi integrerar våra teknikområden och även andra samarbetspartners teknikområden för att skapa ett mervärde av redan befintliga investeringar i våra kunders anläggningar. Elijo har gjort en ordentlig resa sista tiden. Vi har gått från att vara en ordinarie installatör till att bli mer en teknikintegratör. Vi jobbar mycket med att integrera samtliga teknikområden som vi jobbar med för att få ett större mervärde till våra kunder. Vi ser väldigt ljust på framtiden. Just att vara så öppna som vi är mot andra teknikområden. Vi har öppna kommunikationsprotokoll där vi kan prata med i princip vem som helst på marknaden. Och det här att man kan integrera flera olika system så att man slipper ha en mängd fristående system och istället kan få en samlad överblick på ett och samma ställe. Ja, det ni ska göra är att gå in på vår hemsida. Där finns massa information om alla våra teknikområden. Sen har vi den här filmen om vårt System One. Hittar ni också på hemsidan. Så det rekommenderar jag att ni ska göra det.